går det. Ja, då ska vi se då, Daniel. Då har vi alltså, nu har vi kommit från verkstaden och har vi bytt noshjul. Ja, just det. Ja. Men det tog lite tid. Ja. Det tog sån tid så det kom en ny skördare. Ja, men. Det hann det göra. Ja, nej. Det här är ju helt och hållet mitt fel. Jag vretet med när jag gjorde. För vi spelade ju faktiskt in i den gamla skördaren då när vi körde testet med Iggesundsvärdena. Ja. Och där videon försvann för mig. Så det sket sig. Och om vi ska avsluta Iggesundsprojektet då, så blir det tyvärr lite svårt nu, för de svärdena har du hunnit kört slut på. Ja. Han gör i gammelskördaren eller? Ja, precis. Så där får vi lämna det här. Men om vi bara ska ta det först då. Vad funkar det med våra noshjulsbyten? Ja. Gick de? Ja. Ja. Den gick nog minst lika länge som någon som satt där, ja. Ja. Men nu hade vi inga mer reservdelar. Så nu blev det som det blev. Ja. Så då kan vi snabbt och enkelt gå över till Logsat 12H. Ja. MY 2025. Ja, det är det nu, ja. Ja. Precis. Och du har inte kört längre då, men vad tycker du så här spontant nu det första? 1,5 vecka och nej, det var... Jag tror inte det är så stor skillnad när den byter till samma modell liksom. Tänker utvecklingen går ju sakta, men det här är det ju jättemycket nytt på. Ja, det är ju det. Ja. Du har ett nytt aggregat och en ny kran och det är nytt. Ja, det är många nyheter här. Ja, jajamän. Nytt. Jag tror all canvas och sånt där, alla boxer och allt är nytt också. Ja. Så han har väl blivit lite smartare med åren. Ja, och så ser vi här då TH80, det har vi inte sett förut när jag åkt med dig ju. Nej. Precis. Det är helt nytt aggregat. Helt nytt. Största utvändigt är kåpan, där är lite slimmat. Så det är enklare att komma åt. Och sen, ja, det är mycket småskyddat. Och sen har vi flyttat matavanser i bröstet och mäthjul har bytt plats. Ja, mäthjulet har hoppat upp lite högt där. Ja. Och det gör ju gott på när det saver. Ja. Tror vi. Kan tänka mig det. Ja. Så det är nytt. Och sen är ju paketet nytt. Hydman heter väl det här då. Så sitter det här. Så verkar väldigt fin styrning på allting. Ja. Verkar. Sågen går otroligt bra. Ja, det har vi märkt faktiskt här nu. Ja. Utan att övervarva eller skicka kedjeskott eller något, utan den är väl gjord för att hålla konstanta hastigheter genom virke liksom. Mm. Så nej, det känns bra, gör det. Och det som kanske känns mest skillnad på den här och den gamla, det är ju kran. Ja, H405. Ja. Heter han då, va? Jajamän. Det är ju ett veritabelt monster ju. Ja. Det ska man väl... Jag ska köra torka lite kanske också. Den är väldigt udda. För det är kalvar under och det ena med det tredje. Ja. En ny lösning. Och, men den är rätt stark, va? Ja, det står väl i den siffran för det är 40 tonmeter, va? Ja. Alltså, han har ju inte suckat så mycket än då. Vi har inte den grövsta skogen här, men jag har ju tagit några rejäla träd. Mm. Och det är han ju inte ledsen över. Utan nej, den är stark. Oj. Kör vinden lite med dig. Det var så tråkig jag där, men jag tror att ta den. Jag blev väldigt... Vi åker på den. Ja.
och håller i bra. Ja, och det jag tror att är det någon skördarkran som slår den här just nu i styrka? Det är frågan för det, va? Ja, nej, jag vet väl inget. Det kanske finns någon specialare någonstans, men nej, den här är stark. Ja. Ja. Och vad är för novisen som behöver veta detta då? Vad är det fördelen med att ha en stark kran? Är det inte bara att det drar en massa diesel och jox? Ja, den här är ju också jordeffektiv. Han får lite olja ifrån den stickkurven, går över till luftkurven, så parallellför det är han ju också då på det viset. Ja, det är rätt. Ja, det här blir ju så. Vi gör så här, kolla här så ni får se. Det här blir ju roligt då nu. Nej. Så kolla hur vi sitter här. Ja, det sitter fint här. Jag har blivit enbent. Ja, det är det. Ja, nej men det är också ganska häftigt. Ja. Du har inte de här klassiska uppläggen med parallellstav, utan det är ju bara en bom här, punkt slut. Ja, det är det. Ja. Det är bommar och kolvar. Är det. Så nej, han är ju lite annorlunda och jag kan inte sätta finger på riktigt vad det är. För han är lättkörd. Jag vet vad han heter på och exakt kran liksom. Mm. Det tycker jag väl om. Och vad frågar du där varför han skulle vara stark, frågar du va? Ja. Ja, det funderar du på. Och det är ju just för att det är alltid terräng. Dels kunna använda hela kranlängden. Det blir mer avslappnat när du känner att kranen är stark. Ja. Så att du slappnar av i axlar. Och det är ju det där som är lite konstigt. Det tar ju in mer i spakarna med en svag kran liksom. Ja. Sen spänner sig mer. Jag tror att den blir starkare då. Men det är väl så människan fungerar. Så definitivt. det tar det bort mycket av dem. Med en stark kran. Mm. Och sen... Jo, jag vet precis vad jag pratar om. För jag vet då när jag körde detta med Håta. Ja. Då kunde en ju få lite så här uddahuggning ibland. Fick gå upp i slutavverkningsskog och joxa lite med en sån. Ja. Men den kran var ju stark för den lilla maskin. Amen. Men när det blir stora trän då, det är ju, jag menar, det märker ju direkt i typ nacke och rygg och allting liksom att den spänner sig ju. Ja. Det blir obekvämt för du vet inte vart du har den längre liksom. Nej, precis. Och får du en större del av dagen och sett till sånt, men det blir inte bra på sikt väl? Nej. Och du gallrar ju inte med denna. Nej, det gör jag inte. Nej. Det har väl hänt det också, men då är det är inte mycket. Nej. Så det kan ju vara rätt gött då, för då har du ju marginalen. Ja, det den har, så jag känner jag att det blir mer avslappnat på det viset. Men vad sa du om det här med, för det hade, jag vet du har pratat om det, men sen det har jag glömt bort, det måste vi ta här och nu det. Hade du någon sån här energiåtervinning i kran? Ja, det är ju i och med att han kör tillbaks oljan där i parallellföringen så får du ju hjälp där då. Ja, så returolja används för att fylla. Ja, från minussidan till plussidan då för att få parallellföring där, så det blir det väl på sitt sätt. Ja. Jag vet inte om det är uträknat på det eller för parallellföringens skull mer. Men det bör ju kunna hjälpa till med lite energi åt rätt håll. Så sett. Och han blir, det är ju en stor stark kran som ändå är snabb på något vis. Ja. Sen har de ju gjort om, det är inga svängtuber på den här, utan det är ju motorer där nere som sköter svängen på en krans. Krans, ja. Ja. Och det gör att infästningen är jävligt låg och så tyngdpunkten är låg. Så det jag märker skillnad mot den förra är att han är stabilare. Oj, snackar ju långt över diametern på den här. Ja, det är ganska sjukt egentligen. Ja, det är det. Och så har du en rätt så grov plåt under där om du ser det. Så den ligger ju långt ner va? Ja.
Så, nej, sammantaget så är det ju ett jädra lyft. Vad säger? Ja, men hybriden är kvar. Och har du gillat det eller? Ja, jag har inte behövt ogilla för de fungerar. Ja. Och, så det är liksom inget jag märker av, utan det är med det. Ja. Så för det, du märker av att om det inte fungerar, det kan bli några error som i alla datastyrda grejer. Om man är lite snabb på någon startknappar eller någonting ibland. Och då märker den väl av att det inte är med. Den är med och startar. Ja. Gör den något på dieselförbrukningen? Det vet jag ju egentligen inte, men det är ju inte den dyraste maskinen i diesel i alla fall. Som du har haft? Nej. Nej. Det där är ju en lurig fråga. Ja. Herregud. Vi behöver inte gå djupare i den. Nej, den är svår, vet du. Svår. Men nej, man är inte dyr i diesel i alla fall. Nej. Och vilken avverkning vi har på då? Ja, den är ju rolig. Ja. Vad snackar vi för... om du tar stackars skotaförare Henrik då, vad har han som mest längd på etlast? Ja, här upp till det sista mätte man, det är 2950 det. 3 kilometer? Ja. Elljus? Ja, jajamän. Ja. Med intervall i backe. Ja, milt uttryckt. Nej, detta är det värsta jag har sett. Jag har aldrig liksom varit så här djupt in i en skog utan väg, tror jag. Nej, det är ovanligt. Ja. Det är det. Men vad gör den inte? Vad gör den, ja. Det är ju inte ens djur här inne, så det är ju väldigt lugnt. Du såg en älg förut? Ja, men det var 2 kilometer ute, Fredrik. Ja. Längre törs de sig inte. Nej. Det är vargland här. Jag vet inte. Varg och björn. Vad ska de äta då? Jag vet inte. Blåbär. De är väl nere i byn. Det tar det fint får. Ja, det kanske är det. De har blivit urbaniserade. Ja, nej, här har jag inte sett någon i alla fall. Jag har inte tittat så mycket heller kanske. Nej, vi är utanför Svanskog är vi. Det kan vara bra för bara få med så vi inte glömmer bort. Mm. På gränsen mellan Västra Götaland och Värmland. Ja, vid Ödebyn. Ja, bra namn. Ja. De var redan en 2-kvikare eller? Nej. En 4. Ja, det ser vi här någonstans. Så ska vi se. Står inte det någonstans? Jo, den kommer upp när jag släpper, så är det. Ja. Vem är närmast? Ja, det är nog du då, säger jag innan. Nu matar du ut toppen ordentligt där då. 1,387. Du sa en 4 du. Gjorde jag det? Ja, det gjorde du. Ja. Ja. Det är fint det. Du kommer ihåg det. Ja, ja det är starkt. Det är starkt då här. Starkt. Ja. Bommar på 13 liter. Ja. Nej, men jag tror att vi har väl... vi får ta upp diskussionen på Skogsforum och i kommentarer och sånt där om det är någon som undrar någonting om den här nya maskinen. Det kan vara roligt. Vi ska försöka vara på bettet då. Annars så får vi nog lämna nu. Jag får ringa färdtjänst för jag har dragit båda låren här nu, känner jag, i spagatläge i 40 minuter. Inte lätt för en 50-åring. Nej du. Nej, det är stelt. Ja. Nej, men vi köper det. Om inte du har något mer, Daniel? Nej, inte ett tryck. Faktiskt. Gott så. Ja. Höres. Hej. Hej.